Hej och välkommen till den femte lappningsonsdagen. Jag heter Oskar och jag ska lära er en visa som är efter Kerstin Göransson från Funäsdalen. Och visan är en variant av O tysta ensamhet. Jag kan börja och sjunga den en gång så som jag brukar sjunga den och sen gå igenom texten och sen gå igenom melodin lite mera i sin grundform. Och så här låter den. O tysta ensamhet, vart skall jag vännen finna? Bland sorg som ingen vet skall mina dar förinna. En börda tung som sten mig möter vart jag går. Bland tusen finns knappt en som kärlek rätt förstår. Så det var första versen. Jag tänker att jag kan säga texten i första versen. Det finns flera verser och de är ganska lätt att komma åt. Bara man googlar O tysta ensamhet så borde det dyka upp en massa verser. Jag tror jag har fyra, ja precis, fyra i min visbok. Men jag kan ge den första versen nu på en gång. Så då går texten. O tysta ensamhet, vart skall jag vännen finna? Bland sorg som ingen vet skall mina dar förrinna. En börda tung som sten mig möter vart jag går. Bland tusen finns knappt en som kärlek rätt förstår. Så ja, och då tänkte jag sjunga den en gång till, men med lite mera pedagogik. Så då sjunger jag den utan ornament, mer som en grundmelodi kan man väl säga. Och så tar jag det fras för fras och repeterar frasen en gång till. Och tänker att jag sjunger första frasen en gång och sen sjunger den en gång till och visar med händerna. Och då kan du eller ni sjunga den med. Så då kör vi. O tysta ensamhet. O tysta ensamhet. Vart skall jag vännen finna? Vart skall jag vännen finna? Bland sorg som ingen vet. Bland sorg som ingen vet. Skall mina dar förinna. Skall mina dar förinna. En börda tung som sten. En börda tung som sten. Mig möter vart jag går. Mig möter vart jag går. Bland tusen finns knappt en. Bland tusen finns knappt en. Som kärlek rätt förstår. Som kärlek rätt förstår. Så som man kanske märker så är det i princip samma melodi som kommer tillbaka tre gånger. Alltså. Och sen blir det samma sak igen med en annan text. Och sen B-delen börjar. Och sen samma första melodi igen fast med ett annat slut eller ett helt slut kan man väl säga. Da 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 da
det är ju såklart fritt fram att göra precis vad man vill med alltså ornamentik och drillar och sånt där. Det är väldigt, väldigt individuellt vad som känns naturligt i sin egen röst. Så jag har ju liksom utgått från grundmelodin och sen utsmyckat den utifrån vad min röst tycker känns naturligt och vad som jag tycker låter bra. Men de finns ju, när jag sjöng dem första gången, då finns ju ornamenten ifall man vill härma dem också. Det går jättebra det också. Så ja, det var den visan. Tack för mig.